Hej och välkomna till min julkalender igen. Idag ska vi spela ett av de gamla julkalenderspelarna som finns på SVTs hemsida. Det är synd dock att de inte har dem man kunde köpa på skiva, allihopa av dem. Jag kommer ihåg när Karusellerna sover spelade man när man var barn. Man spelade, jag tror det var Ronny och Julie också en julkalender som också hade ett spel. Kaspar i Nudodalen var också ett sånt som fanns på ett spel också. Jag minns spelen mer än vad jag gör i julkalendrarna. Och ett av mina favoritspel, det var Håkan Bråkans jul. Men jag hittade den inte igen. Alltså jag hade den på skiva, men jag har den inte där jag bor nu. Och den är fast någonstans där jag har bott någonstans av mina andra år. Så jag vet inte var den skivan finns. Så jag tänkte spela den till den här julkalendern, men jag kunde inte. Och jag har inte lyckats hitta någon som säljer en begagnad eller något sånt. Så tyvärr, det blir ingen Håkan Bråkan den här julen. Jag tycker faktiskt det är ett av de roligaste spelen jag har spelat när jag var barn. Men nu ska vi hoppa in i dagens video där jag spelar ett gammalt julkalenderspel. Hallå där och välkomna till Tjuvarnas jul. Tjuvarnas jul var julkalendern för något år sedan. Jag vet inte vilket år. Jag tror det var 2013 kanske. Eller 2013 måste det ha varit. Det känns som det är 2013. Om jag har fel så har jag fel. I alla fall. Jag tänkte spela det idag. Och vi klickar på nytt spel. För att ni vill ju följa med. Skriv ditt namn. Evelin. Fortsätt. Det är natt i staden. Men alla sover inte. Tjuvarna i den beryktade ligan Klappsnapparna är i högsta grad vakna. De har spanat och planerat i veckor och nu är det dags att skrida till verket. Målet är att stjäla så många julklappar som möjligt. Ja, så det är du. Om du vill vara med i min liga får du visa vad du går för. Sök upp de andra tjuvarna så får vi se om de behöver hjälp med något. Försvinn nu. Jag har annat att tänka på. Jaha, okej. Okay. Jag får väl... Här kommer vi. Ja, där är jag. Eller... Ah, det är ju Charlie. Det är Charlie. Ligans nyaste medlem. Inte jag. Prova att styra Charlie med piltangenterna. Okej, okay, med piltangenterna. Tryck på X för att få se kartan. X. Okej, okay, där är kartan. Jag står där. Oj, det är en ganska stor stad. Okej, okay, styr med piltänderna. Springer hitåt. Man kan inte hoppa eller någonting, nej. Stanna! Hej! Du såg mig aldrig. Här är en julklapp, jag vill ta den. Nej, dra mig bakom gallret. Det verkar ju som någon har tappat en massa guldpaket runt om i stan. Vet du vad? Försök att hitta alla om du kan. Okej. Okay. För er som inte såg den här julkalendern så vill jag först säga att den är jättebra. Och sen så handlar den helt enkelt om att han som är här borta, vad han hette, han hittar det här barnet typ eller något sådär. På något sätt lyckas han få tag på det här barnet. Det är hans barn, tror jag. Alltså, Charlies mamma typ dog eller någonting. Eller blev sjuk eller något sånt där. Sorry. Och så var tydligen han pappan. Vilket han typ inte visste. Jag kommer inte ihåg hur det gick till egentligen. Är det han? Ja, bra att du kunde komma. Det var väl ingen som såg dig på vägen hit. Följ markeringen så ska du få veta ditt nästa uppdrag. Se upp för svarthjälmarna bara. Du ska lita på mig. Varför? Nej. Nu kan jag inte få fram kartan längre. Åh nej, återvändsgränd. En klapp. Det var nära ögat. Det var typ två där. Eller lät det bara som två. Styr med piltangenterna. Nu har du på dig så många julklappar du kan bära. Okej. Okay. Kommer, tre. Nej. Nästan. Nej, det går ju dåligt ju. Nej.
You can do this. Ugh. 20 sekunder kvar, vi saknar en. Kom igen. Nej, vi skippar den. Så, 13-14, det räcker väl. Vi klarar väl. Ja, bra. Va? Är du redan klar? Ja. Nej, en hel säck full med julklappar. Snyggt jobbat. Tackar. Nu ska jag till nästa person här. Jag måste springa runt bakom honom. Jag såg en klapp här uppe, jag vill bara ta den också. Kan vi inte gå igenom här? Nej. Oh, där finns också en klapp. Jag är en riktig klappsnappare. Snappar åt mig alla klappar. Vi har hittat ett nytt julklappsförråd. Att ta sig in blir inga problem. Låset är redan uppdyrkat. Men det gäller att fly med bytet utan att bli upptäckt. Lycka till. Okej, jag måste viska för den här. Vi smyger oss fram. Jag tänkte inte på det. Jag menar, folk kan ju höra oss. Nej, här går inte att gå, nej. Jag måste gå hitåt. Jag orkar inte viska. Det är ingen som är vaken nu. Och där är våra poliser. Vad gör vi då då? Kan man gå ännu längre hit bort, kanske? Nähä. Jag kan inte få upp kartan, okej. Okay. Ska man bara springa förbi dem, kanske? Eller måste man kanske gå in i en sån för att de ska... Vissa spel har ju så att man måste gå in i någon så här ond snubbe för att man ska veta om du möter honom händer det här. Kanske är något sånt. Nu så springer man bort från honom. Man kanske kan locka bort honom. Aha. Dit skulle jag inte. Så här fast en klapp. Vad finns det? Hur kommer man ner dit egentligen? Stanna i lagerstan! Jaha, du kan inte se mig längre. För en dålig svarthjälm kallades de, va? Jag har redan glömt. Jag bryr mig ingenting om storyn. Jag vill bara alla julklappar. De är mina. Stanna! Stanna! Där är det. Nej! Stanna, klappsnappare! Jag tänker inte! Det är mina julklappar, jag är ett barn ju. Tror du man måste knycka julklappar när man är ett barn eller? Stanna. Jag får ju dem. Stanna! Stanna i lagerstan! Stanna i lagerstan! Stanna! Stanna! Nej! Nej, jag tappar en klapp. En dålig klappsnappare. Stanna, klappsnappare! Stanna! Polis! Stanna! Polis! Stanna! Nej! Framme! Jag tappar en.
Attans. Nära tre stjärnor ju. Du klarade det. Jag trodde att svarthjälmarna hade haffat dig. Jag har dem inte. Nu ska jag gå till höger. Till han med roliga håret och hatten. Stanna i lagens namn! Nej! Jag tänkte springa ifrån dig. Spring in här och ta snatta där du klappar. Ah! Jag tror att jag springer med hela vägen. Känner du igen mig? Ja. Det är ju jag. Ja. Trollet. Ja. Jag har ett uppdrag åt dig. Okej. Okay. Följ markeringen så hittar du till bytet. Okej. Okay. Följ markeringen. Upp! Stanna! Upp! Stanna! Det känns som att det finns en klapp här bakom. Aha, jag hade rätt. Här var sen till. Jag har bara 20. Hur många klappar finns där? 60, men... Mariella, det är för många. Här borta finns inga öppolis. Där fanns en öppolis. Ja, måste jag gå... Stanna i lagen! Jag får inte bli haffad. Stanna i lagens namn! Nej! Samla på dig tillräckligt många julklappar. Styr med piltangenterna. Okej. Okay. Men pil hit jag. Ska jag inte följa bilarna kanske? Det kanske var något sånt han sa. Sa någon av dem något att följa pilar? Jag för mig att någon av dem nämnde pilar. Det här kommer jag klara. Det är lugnt. Lugna firren. Och där är ett hål i golvet. Det vill man inte gå. Ja, man kan inte gå, okej. Okay. Nu klapp. Klapp snabb. Är det en dödskall? Hur många är det som har gått och letat julklappar här egentligen? Jag kan labyrinter, jag. Yay, tre stjärnor! Woop, woop. Jag visste inte ens att det fanns så många julklappar där inne. Du är en klappsnappare. Var fick jag den informationen ifrån då? Där, karta. Nu ska jag gå dit, okej.
Det kommer jag klara. Stopp! Jag håller med. Okej, ditåt ska jag. Inte ditåt, lite mer hitåt kanske. Stanna! Stanna! Upp, ner, space. Okej, det är Angry Birds. Okej. Okej. Jag tror jag ska klicka två gånger. Jag skulle hålla i. Men... Väggen flög ner i alla fall. Och kaboom! Alldeles för långt. Kaboom! Kaboom! Hej! Åh nej, för långt och för högt och allting. Woho! Ah, ja. 6 och 9, det är bra. Har du två stjärnor? Oh! Jag låste upp en ny del av stan. Oh! Ännu mer. Let's go. Stanna i lagets namn! Nej, jag tänker inte, har jag ju sagt. Stanna! Ah! Vi får se hur du gillar en natt i finkan. In med dig! Åh nej. Men vet du vad? Jag tänker faktiskt sluta här. För att det här har varit ett ganska långt spel. Och ja, om ni vill att jag ska avsluta det så kanske jag kan göra det i en livestream. Så om ni vill att jag ska spela klart det här någon gång så säg till. Annars så vill jag säga tack för att ni har tittat. Och ett hejdå. Och vi syns imorgon!